Den här filmen handlar om ungdomsvåld och då med särskild betoning på knivar och stiletter. Den är indelad i tre delar. En med skådespelare Lasse Brandeby som Kurt Olsson, där han kommer att ironisera över det här ämnet. En mittendel som är själva filmen mot våld, där ungdomar medverkar. Och så ett avslut med justitieminister Laila Freivalds, där hon kommer att förklara varför vi har en sån här lagstiftning som vi är ganska unika om i Sverige, nämligen mot knivar och stiletter. Gun! Gun! Har vi ingen riktig kniv? Den vi köpte i Italien, det var väl ingen kniv? Hej! Välkomna, Kurt Olsson. Jag skulle berätta om den här resan till Italien med kniven. Det var alltså så här. Gun och jag, vi hade tänkt att vi skulle bege oss neråt genom Europa med den här vagnen som vi har här. Och det var Gun som ville komma ifrån ett tag hemifrån. Jo, vi åker iväg. Fast då hade vi bil framför den. Det är viktigt, det har vi inte nu. Nu har vi ställt upp den här bara för att bo i den. Men då hade vi bil som drog oss iväg igenom Danmark och ner i Tyskland. Och där fick Gun faktiskt dra vagnen själv ett tag för att bilen gick sönder, så jag hade lämnat in den på en verkstad. Så fick vi tillbaka den sen och Gun fick dra tillbaka husvagnen på ett annat. Men det är en helt annan, vi ska inte gå in på den saken nu, utan det var kniven jag skulle prata om. Jo, vi hade stannat vid en affär och jag tänkte ett par bananer skulle väl smaka gott till mig nu när vi ändå var i Italien. Så jag säger till Gun, ja, så Gun, vad är det med dig Kurt? Har vi någon kniv ombord här? Nej. Ja, kan du köpa en kniv också då, du som kan språket? Ja, ska jag göra, säger Gun. Och hon går ut och så säger hon på, om vi pratar engelska, och säger, kommer in i affären och säger så här: wish you have a knife. Och då fattar de inte riktigt vad hon sa. Så hon sa igen, would knife thing, alltså knife thing för curve. Ja, så då har vi en. Vad får hon då? En kniv. Gun kommer tillbaka med den här. Först kostar den 8000. Alltså, kan vi inte köpa en kniv för 8000? Jo, den kostar så. Fast det är ju lire, Kurt. Det spelar ingen roll. 8000 lire, det är inte mer än 20 kronor svenska. Det spelar väl ingen roll om det är lira eller kronor. Så ja, 8000 var 8000, var du än har varit. Ja, ja, ta bort det. Jag bryr mig inte om detta. Men det var kniven. Hon får en kniv som ser ut så här, utan huvud. Jag säger till Gun, du kan väl inte köpa en kniv utan huvud? Hur ska du skära med den? Det sämsta kniv jag har sett i hela mitt liv. Det är klart man kan banka med den, banka korv. Det är väl det du har tänkt att jag ska slå sönder korven här hela tiden. Ja, nej då, den hade vi. Så, Gun! Kan du inte skaffa en riktig kniv när jag sitter och ska äta korv? Gun! Huvudet kom ut! Du har sagt huvudet kom ut nu! Det är en kniv! Det var ju inte så dumt. Det är en sån som sitter inuti och så fäller man ut den när det blir riktigt. Det var en bra kniv, Gun! Vad är detta? Vad är detta, Gun? Det går inte att skära med den! Aha. Italienska knivar. Med huvud, först är det utan huvud, sen är det med huvud, så går det inte att använda den. Kära tallrikar, det är jättebra. Det är jättebra knivgun. Stilett. Gun? Det står stilett på den. Inte det? Gun? Du har köpt en stilett, det är förbjudet. Du får inte ta in såna här i Sverige. Det är såna som, kom du inte ihåg att vi läste om det i tidningen? Och det var någon som hade gått omkring med sån här inne i stan. Som är förbjudna att bära på sig. Och så hade de... du vet vad jag tänker på. Det var ju Theresians klass. Peter gick ju där, kom du väl ihåg. Och hade en stilett som läraren tog ifrån honom. Och tjejerna tyckte han var så himla fånig när han rusade runt och visade sig med denna. Jaha, nu har du gjort fel, Gun. Vadå? Jo, det är klart vi kan lämna den till polisen. Jag kan i alla fall inte skära. Ah!
Vi gick den in, nu gick huvudet in igen, Gun. Vi tar den och lämnar in den, Gun. Jag vet inte se. Vi springer runt och var stöddig. Jag kan inte vara... livsfarliga vapen är förbjudet. Gun! Jag får sitta här och... Sitta här och svälta då. Skaffa en annan riktig kniv en annan dag. Men den här lämnar vi in, Gun. Gun! Det här var Kurt Olssons funderingar kring de här idiotiska sakerna. De förekommer i betydligt större omfattning än vad man kanske tror. Och då framförallt bland ungdomar. Framförallt på fredagkvällarna. De finns på bussar, de finns på fritidsgårdar, de finns i skolan, de finns på gator och torg. Ja.
jävla skit. Vad menar du med det? Nu försöker han sälja en kniv till Ulrik, va? Då kommer han gå omkring och flänga med den här faran, va? Du var med på Liseberg. Han bara slog ner en kille. En enda spark, han låg. Jag trodde han skulle dö. Han är ju dum i huvudet. Han bara, jag fattar inte, han bara kan gå fram och bara slå ner en kille. Nej, det är okej. Vi måste prata med honom. Hur gör du det? Vi går inte med. Häng med inte. Ja, det gör vi. Jag snackar med dig bara. Nu fan är du klok. Tillsammans med dig. Han har släppt allting. Ner en kille. Annars kommer jag skjuta och gråta ju. Men vad ska jag göra då? Vad ska jag göra? Du får säga någonting till honom. Du får ju säga till honom. Du får göra slut. Du kan inte vara tillsammans med honom längre. Det funkar inte. Du kommer att plocka illa ut själv. Men jag tänkte ju slut innan. Men jag visste inte vad jag ska göra. Du vill bara säga det, det är bara att... Fattar du inte det? Jo, men jag är super. Säker? Men kära mig. Säker? Köpte de kanarierna? Men för
Ni tycker det är roligt att förstöra, eller? Jävla mes. Skär med Ronny, fan. Skär sönder hela sesslet. Skär på den brunnen. Skär sönder hela jävla kusten. Skär med dig, det är bra, det är gött. Den är rätt häftig, eller hur? Du får en jävla med mig långt emot! Jag kör inte en meter till! Har ni snuten? Varför har vi nu en sån här knivförbudslag? Ja, vi införde det i sommar 1988. Och bakgrunden var att vi visste att det hände allt för ofta. Att när många människor samlades på festplatser så hände det att knivar kom fram i samband med slagsmål. Man kanske hade druckit lite öl och det blev lite vilda tillställningar och så kom kniven till användning. Det var allt för många som blev skadade utav knivar, stiletter och sånt som man kallar gatustridsvapen. Varför skärpte man till den här lagstiftningen? Ja, det vi har gjort nu, och det gäller från 1 juli 1990, det är att det här knivförbudet även ska gälla allmän plats. Den tidigare lagen gällde bara det man kallar offentlig tillställning. Alltså någon sammankomst av något slag där många människor fanns. Men polisen ansåg att det var egentligen på allmän plats, på gator, torg överhuvudtaget. Det var där förbudet egentligen behövdes. Det var där de här slagsmålen uppstod och kniv kom till användning. Och därför har vi utvidgat lagen till att gälla även allmän plats och även skolan. Men tror du att en sån här lagstiftning verkligen hjälper? Ibland har vi ju en övertro på lagar. Vi tror att bara genom att vi förbjuder någonting i lagstiftning så försvinner problemet. Och så enkelt är det inte. Men lagen är ofta nödvändig ändå som någon slags grund för moraluppbyggnaden. Polisernas möjligheter att agera, andra människors möjligheter att agera. Och jag tror att det är betydelsefullt att vi har den här lagen, för den gör en markering från samhällets sida. Och dessutom så tror vi nog att den kan bli ganska effektiv. Finland har nämligen haft en sån här lag längre än vad vi har, och deras erfarenheter är goda.
Den här filmen hoppas jag ska ge dig en tankeställare. Det spelar ingen roll hur många poliser vi blir eller vilken lagstiftning man hittar på om vi inte alla hjälps åt. Vi måste reagera starkt på det våld som finns ute i samhället. Inte minst när det gäller våld där knivar och stiletter är inblandade. Det förorsakar så mycket lidande för de som blir utsatta för det här våldet. En del hamnar på sjukhus med skador för livet och en del av dem de dör. Vi måste vara uppmärksamma och hjälpas åt. Tänka till och bry oss om varandra.